Det är fråga nummer 6 jag undrar. Vem efterträdde Karin Lazarov som antikexpert i TV4s programserie Byttebytt? Annette Granlund, Li Pamp, Helena Räv eller Eva Seman? Du sa ju att jag inte skulle använda någon livlina så här tidigt, men det är ju helt kört. Jag tittar inte på programmet. Och jag... nej, så det är ju... Hade jag haft bytt fråga så hade jag bytt fråga, men den har jag valt bort. Ja. Och det är ju, kommer ju inte tillbaka. Mm. Har för mig att det är Li Pamp, men jag... Har du sett programmet? Har du sett Karin Lazarov som... Nej, jag har ju inte gjort det. Alltså, så det är ju det som är... Det är ju helt tomt. Jag tror att jag kan se kvinnan framför mig, men det ger mig ju inte namnet riktigt att jag kan se hur hon ser ut. Det hjälper mig ju inte riktigt. Och därför skulle ju 50-50 inte hjälpa mig heller. Och jag känner att jag... behöver spara ring en vän, så tyvärr så måste jag använda nöjesexperterna redan nu på 20 000 nivån. Fråga stjärnorna. Ja, faktiskt. Tyvärr. Okej, första livlinan. Nöjesexperterna kallades ni här nu. Wow! Ja. Wow! Popprofessor, nöjesexpert, fotbollslegendar, P4 Extra-legendar. Vad säger ni om det här? Ja, det är så Karin Lazarov. Hon pratar ju skånska. Ja, men det var ju inte det vi sökte nu. Hon fick inte vara med längre för det var ju covid då. Nu pratar jag ju småländska, konstigt nog. Ja. Så att jag tror ju... Li Pamp fick hoppa in istället. Och hon är fortfarande kvar. Det är Li Pamp. Ja, B. Li Pamp. Hur säker är ni på det? 100. Ja, säker. Ja. Där har du stjärnornas svar. Ja, det var ju där jag trodde också. Så varför sa du inte det? Ah, jag vet inte. Jag blev rädd. Och sen så är det väl bättre att nyttja livlinorna än att inte åka härifrån. Och det är väldigt lätt för mig att sitta här och vara kaxig. Ja. Ditt ja, svar är... Jag kände igen det. Ja. B. Li Pamp. Har du tänkt klart? Jajamän. Och Li Pamp är rätt svarat. Du har 20 000 kronor.